Uppgift nummer 14. Figuren visar golvet i ett rektangelformat rum. Visa att golvets area minskar till hälften om både rummets längd och rummets bredd minskar med 2 meter. För att räkna area för en rektangel. Det var lite konstigt med min penna. A är lika med basen gånger höjden. Som är A minus 2. A, basen är A, höjden är A minus 2. Men innan vi kan räkna den så måste vi räkna A först. Och det här har vi diagonal, så kan vi använda Pythagoras sats då. Pythagoras sats som säger så här. A plus 2 i kvadrat är lika med A i kvadrat adderar med A minus 2, inte B. Minus 2 i kvadrat. Vad heter den? Kvadreringsregel som ser ut så här. A plus 2 multiplicerar med A plus 2. Ni kan göra på det här sättet. Eller ni kan använda kvadreringsregel som säger så här. A upphöjt till 2. Så A upphöjt till 2. Adderar med 2 multiplicerar med A och 2. Så 2A. Adderar med 2 upphöjt till 2. Så, är lika med A upphöjt till 2 plus kvadreringsregel också här. Så har vi A upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 2A. Adderar med 2 upphöjt till 2 enligt kvadreringsregel. Så har vi A upphöjt till 2 plus 4A plus 4 är lika med 2A upphöjt till 2 minus 4A plus 4. Om vi subtraherar båda led med 4, så vet vi redan att den här är 0. Den där är 0. Om vi adderar båda led med 4a, adderar med båda led med 4a, så den här är 0. Så har vi, och sen vi subtraherar båda led med 2a, upphöjt till 2. Har vi negativ 2a upphöjt till 2. Så har vi negativ a upphöjt till 2 plus 8a. Är lika med 0. Och den som ni har lärt i kapitel 2 kan man fixa den här genom att ta gemensam faktor. Till exempel 8a har vi 8 och a. Och sen har vi negativ a och a. För negativ a upphöjt till 2. Så gemensam faktor är a. Så har vi a. Och sen skriver vi i parentes. Vi har negativ a plus 8 är lika med 0. Och sen a är lika med 0. Eller negativ a plus 8 är lika med 0. Så om vi adderar båda led med a. Så har vi a är lika med 8. Den som vi är intresserade av. Så den här är 8. Den här är 6. Den här är 6, säger jag. Där är 6. Så om vi har 8 multiplicerat med 6, då har vi 48. Om det är meter, det är kvadratmeter. För den här nu då. Men skulle minska, så har vi arean. Basen skulle minska, så blir det 6. Minska med 2 meter, enligt här uppgiften. Höjden skulle minska 6 av 4. Där nu då, så har vi 24. 24 kvadratmeter. Så har vi nya värdet, dividerar med det gamla värdet, kan vi göra också. Eller skillnaden mellan. Sen dividerar med 48. Vi jämför med det gamla. Eller det är lika bra så här. 24 nya värdet dividerar med 48. Så har vi 0,5. Det här är förändringsfaktor. Så har vi 1,0 minus 0,5. Så har vi 50, 0,5.
som är förändringen. Den har minskat med 50%. Så ja, det har vi bevisat redan. Visat golvets area minskar till hälften. Alltså till hälften från 48 till 24. Om ni vill visa det genom med bråktal, det är en halv. Den har minskat halv. Ja. Eller i procent, den har minskat i 50%. Det kan ni använda vilket som.